stolt, Peter Karlsson! Smile, though your heart is aching. Thank you. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you get by. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, that's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You see that life is still worthwhile if you just smile. Mina damer och herrar, detta är programmet för dig som varken vet ut eller in. Själva vet vi egentligen ingenting annat än att Anneli Rudé kommer att dyka upp något senare i programmet. That's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You see that life is still worthwhile if you just smile. Tack så mycket, gott folk. Hjärtligt välkomna. Ja, det där var väl en fin bit, men redan nu kan jag säga kommer kvällens klo. Ja, Anneli kommer lite senare, men det är ju så här, i vår ständiga strävan efter utmaningar, så det ligger till så här att det finns nästan inte en orkester idag som inte håller som en dragspelare. Har ni sett någon dragspelare? Nej. Därför har våran trummis och kompis Sören Söppa Johansson tränar på detta magiska instrument ända sedan Vasaloppsvecka förra året. Mina damer och herrar, under måttet kan man vika ihop en bilkarta så nog fan kan man spela dragspel. Sören Johansson på julebomaskin. Kör hårt. Ge dem vad de tål, Sören. Ska... Ja, men vad hände nu? Gick det sönder? Nej, va? Få se. Ursäkta, det gick så. Det här är förmodligen ett practical joke som är gjort. Det är du som har gjort det. Jo, det är våran basist. Dålig timing egentligen. Jätteroligt, men dåligt. Jag lovar, jag har inte gjort det. Hur går det? Vi kan fixa det här, tror jag. Ja, det är sprintarna som åkte ur. Jo, men vi fixar det. Vi fixar det. Säg något kul så länge. Vi ordnar det här. Går det att laga? Prata på. Ja, vad ska jag säga? Har ni tänkt på en sak? Barn som får växa upp på landsbygden, de blir ofta som små tanter och farbröder väldigt tidigt. Va? De är lillgamla sådär. Jag var otroligt lillgammal när jag var liten. Men jag hade en kompis som var värre. Pelle Hedström från Skäve. Han började röka när han var 4 år. Det är säkert, långa John Silver rökte han. Jag vet, min farmor kom ut i lagorna och skulle mjölka tidigt i morgon. Han var 4 år. Då står han där redan lutandes mot en stolpar. Ja du Anna, säger han. Är gött med ett blås på mörekvisten. Otroligt tid. Alltså något senare då, han sitter mitt emellan två feta gubbar i bastun, va, och lögar sig på herrars vis så här, va. Lillgammal. Och så frågar, då är det en gubbe som frågar: Pelle, hur gammal är du egentligen? Säger han. 5 år. Jag slinger iväg, vet du.
Så det var väldigt tidigt alltså, utvecklat. Hur går det med dragspelet, grabbar? Får ni ihop? Ta någonting. Man skulle kunna, hålla på hela kvällen egentligen och berätta om han. Jag och farsan, vi mötte han på Bygata en gång, vet du, hemma i byn. Då var vi kanske 9 år. Han och jag var så jämngamla. Kommer gående. Då var det nedvikta stövlar på, liksom, han vek ner och så skrev han Chevrolet. Chevrolet. Och så uppvikt skärm, så avklippt, och så vek man upp BP-mössa så, va. Sen vi såg aldrig Gällivare häng, utan Fagerstarsel, sa vi, va. Fagerstarsel. Det är liksom lite längre ner, då är det Fagerstarsel. Det är lärorikt att se såna här program. Fagerstarsel, då har lärt dig något nytt. Men i alla fall, då kom han gående, vet du. Det, han tog upp hela gatan så här. Han var inte intresserad av mig, va, fast vi var jämngamla, 9 år. Utan farsan. Han säger, kom han gående. Tjena Olle! Jaså, jag ser att du har grabben med dig. Då är vi jämngamla, jag och Hedström. Det är otroligt jämngamla. Men hur går det? Får ni ihop det där dragspelet? Jag tror att det går faktiskt inte. Går inte att laga. Vet du vad vi gör då? Då gör vi så här. Då tar vi Kjell Bodin. Då lägger vi in en låt. Nu ska ni få höra en låt som egentligen inte ska vara med. Vi ska få spela ägg där. Visa dem hur du kan spela ägg nu, Lars. Lars Dylte ska spela ägg. Det är nämligen så här. Det finns ju föroreningar av olika slag, va. Det finns också akustiska föroreningar. Det fulaste ljud jag vet ni vad det är? Det är en glassbil. Om man ligger och försöker koppla av på gräsmattan, då kommer glassbilen. Jag får sura uppstötningar när jag hör det där. Jag tänker man måste starta någon aktionsgrupp mot detta elände, va. Men så i somras då drabbades jag utav någon slags ödmjukhet inför det faktum att det sitter en människa inuti det här som får höra detta tutande dag ut och dag in. Jag tänkte att det aldrig var bra för nerverna på en människa. Så nu har jag gjort en låt som handlar om just det här fenomenet. Balladen om herr Kjell Bodin. Det är så att det rimmar på glassbin. Är du med mig, äger den? Ja. Då kör vi. Glassbin, ja. Har du hört om Kjell Bodin, han som kör ut glass? Han trodde han ett drömjobb fått, men nu så mår han kass. Han trodde han fått livets chans, men nu så är han ur balans. Han visste ej dess innebörd och köra runt med glass. Nu sitter han på hospital och han mår riktigt kass. Partididididam, partididididam, partidididididando. Har du hört om Kjell Bodin som körde glasstransport? Han tröttnade på melodin och därför togs han bort. I början var den riktigt ball, men sen stod Kjell inte pall och höra samma visa morgon, middag, kväll. Han kunde inte koppla av, det blev too much för Kjell. Partidididam, partidididam, partidididando. Har ni hört om Kjell Bodin, han går på terapi? Han får ej höra melodin, men kan inte låta bli. Ty i hans huvud om och om så hörs ett evigt didelidom, didelidom. Och frågar man Bodin om något får man inget svar. I Kjelles vett och sans har gått, men melodin är kvar. Partidelidom, partidelidom, partidantidanto. Ibland händer det att det ringer folk hem till mig. Eller morsan brukar väl ringa ibland i alla fall. Och så undrar Peter, om... Tyvärr, vi kan inte laga det här nu. Men vad är det för någonting? Ja. Tittar man inuti ett dragspel så upptäcker man en otrolig massa grejer. Kolla på det. Dragspelets innersta. Ja. Så här ser det alltså ut inuti ett dragspel. Det här är ju liksom någon... Vad blåser det? Vilket bra ljud. Får höra. Han blåser i själva, vad heter det, köra.
Ja! Ja! Yes! Sören Johansson på dragspel. Sören Johansson. Ja, vad var det då? Jo, som sagt, ibland händer det att det ringer folk hem till mig och så säger de: är det du som är den där stand-up-comedy, säger de. Nej, säger jag. Jag är ingen komedi överhuvudtaget. Ja, men jag tycker det är så konstigt. Jag menar, folk har väl alltid berättat historier för varandra. Både sittande och liggande. Och även stående har man berättat historier för. Nu då, bara för att man står på en scen och säger någonting som folk tycker verkar roligt, då är man plötsligt delaktig i det här amerikanska fenomenet stand-up comedy. Jag får säga som Pelle Lindström som var med här förra veckan. Han brukar säga så här: en hamburgare, det är ett med fan ingenting annat än en pannbiff som har börjat vara Atlanten och vänt. Jag tycker han har rätt på något vis. Jag tycker ofta de här amerikanska råflabberna går lite över huvudet på oss nordbor, va? Det ska vara lite mer tyngd, lite mer tragik. Ska man införa någonting nytt så här är ju stand-up tragedy. Jag tror det skulle passa vårat lynne bättre. Mina damer och herrar, stand-up tragedy part one. Historien om Finnungen. Vi hade fått en finsk pojke till vår klass, Aimo. Han kunde inte ett enda ord svenska. Ändå fick han gå i vår klass. Jag kommer inte ihåg särskilt mycket av Aimo, men jag minns att han hade ett lite snett leende som han drog till mig ibland när han varit nervös. Sen flyttade hans far med honom söderut någonstans. Han liksom aldrig lära känna honom. Våran syslöjdsfröken, hon tyckte inte om Aimo. Jag vet inte varför. Men man fick en varsin stärkt lapp så här, och så skulle man sy då, gröna korsting, blå randsöm och gul någonting annat. Och jag var ju skitdålig att sy. Men om jag var dålig, Aimo, han var ju en katastrof. Han förstod inte vad hon sa. Han sydde gradelina korsstring som var så här långa och liksom ransömmen var alldeles krokig. Och när han drog i tråden, då drog hela lappen ihop sig till en liten tuss bara. Begriper du ingenting, sa syslöjdsfröken. Och det gjorde inte han heller. Din förbannade feta finnunge. Han var lite knubbig, Aimo. Och vi sydde som duktiga svenska barn. Och Aimo vart nervös och började flina. Då tog hon hans lilla, knubbiga, finska hand. Och stack han mitt i handen med nålen. En liten röd blodprick blev. Min farfar, han brukar säga så här: man ska fan inte vara dum. Och jag vet inte om jag sa det den här gången, men jag minns att de orden, man ska fan inte vara dum, de ringde i mitt huvud när jag tog med mig Aimo ut från skolan och den där kärringen. På den tiden så körde min morbror mums-mums-bussen. Det var så otroligt länge sedan. Så då hade mums-mums pappbotten, kom jag ihåg. Och när mums-mums blir riktigt gamla, då går de inte att sälja. De blir alldeles för sega. Då brukar jag och mina syskon få en stor kartong med sega mums-mums. En sån här kartong var jag och Aimo ner i källaren och hämtade. Och så gick vi upp på Galgberget. Och så satt vi där en hel eftermiddag och skolka och åt sega mums-mums. Och ibland så flinade han så där som han brukar, och så sa han någonting på finska. Jag undrar hur det gick för Aimo egentligen.
Once I lived a life all millionaire, you know I was spending all my money and I didn't care at all. I was taking my friends out for a mighty good time, buying high class whiskey and champagne and wine. That's when I began to fall slow. I had no money and no place to go. If I ever get my hands on a dollar again, you know I hold on to it until the eagle grins. No, oh, nobody wants you. When you're down and out, in your pocket, not one penny, and all your so-called friends, you haven't any. But as soon as I get up on my feet again, everybody wants to be my long lost friend. It's so strange when you get out of game. Nobody wants you when you're down and out. That's the blues and nothing but it, brother. Kring din lilla furstukvist, gråa moln på varje kant. När bekymren är som störst, ska du veta sist som först, det är så sagt som det är sant, att livet är ett helvete, det får du räkna med min vän. Just när det ser ut som bekymren tagit slut, väntar nya bakom närmaste knut. Efter solsken kommer hellregn, efter kolan kommer tandläkaren. Var nu inte så förvaskat check, lägg illusionerna ut i en gammal säck. För livet är knappast någon succé, nej snarare livet är ett helvete. Vaknar du med fröjd i sin, ta en titt i spegeln din. Det är inte särskilt grant. Äldre blir vi dag för dag, så blir alla, så blir jag. Sannolikt som flickan blir en tant. Att livet är ett helvete, det får du räkna med min vän. Just tråkigt och fjöligt och utan all poäng, det har tycke utav slit och släng. Varje insjö har en botten, varje visa har en dålig refräng. Du som går med glimt i ögonvrån, snart kommer tillvaron att trampa dig på tån. Livet är knappast någon succé, nej snarare livet är ett litet H-E-L-V-E-T-E. Ja, livet är ett helvete. Är du med på det? Thank you.
du säger det. Kom, ja, kom. Anneli, bra. Kanon. Slå den ner här. Akta dragspelet, du får inte trampa i. Klart inte. Jag måste säga, men vad fint. Att det är någon som talar om hur det är. Va? Ja, jag tycker att man ska ge dem små helvetena en chans. Ja. Därför att de stora... har vi ju redan så. Vet du, min flaggstång har blåst i kull hemma. Jag tycker det är liksom ett tecken i tiden på något vis. Ja, men det är ett litet helvete. Ja, egentligen är det för det. Sen finns det ju saker man kan vara rädd för också. Ja, men som arbetslöshet och sådär. Jag måste säga, hemma var en som frågade om löneförhöjning på bruket. Och då sa chefen så här: nej, sa han, jag ska se till att du får sänkt lön. Ja, bara blir någon jävla ändring. Alltså. Jag tycker det är en bra inställning i alla fall. Ja. Men var du rädd för någonting, sa du? Nej, men det finns ju saker man kan vara rädd för. Alltså helveten tar sig ju olika uttryck. Ja. Och själv så är jag väldigt rädd för ljud. Ljud? Ja. Inte djur? Nej, ljud. När jag sover. Ja. Jag är alltså en manisk öronproppsanvändare. Ja. Mm. Och då brukar mina vänner säga att då kan du väl lika gärna använda flytväst, fallskärm, simring, det är ju farligt jämt, det tycker jag också. Ja. Ja, man ska helst ha en hjälm på sig när man öppnar kylskåpet, bara för att det kan ju komma något smörpaket i huvudet. De flesta olyckorna händer hemma, det vet ni. Det kommer säkert Adidas kylskåpshjälm snart med tre ränder på så här. Och det lustiga är när du säger så här, att jag har gjort en låt om det här, va? Ska inte passa bra om jag sjöng den nu då? Ja. Av en händelse händelse så har vi en låt. Ja, du kan sätta dig i soffan så länge. Så ska... Tack. Jabba, kom fram. Polska är det här då som vi ska ta nu efter Sven Grev. Och då har jag gjort en text som handlar just om att man ska skydda sig mot allting. Allting är så farligt, va? Då kommer då själva trallen först och sen kommer texten och så kommer trallen. Ja, det märker ni efterhand som jag håller på. Är ni med? Hum-ba-di-di-dong, day wa di di dong do wing dong di do di dong pi di dan di tan dong di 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 dong day wa di di dong do wing dong di do di ding di di do yo yo dang di do la di di dang dong di do wing di di tan do di si di di ding dang do di wing dang di do la di di dang dong di do wing di di tan do di ding di di do. I dessa tider vi har gäller det att vara framsynt och endast ha de rätta prylarna. Det gäller att köpa bara sådant som är bra för att få ett drägligt liv. Så nu har jag skaffat ett kombinationslås och några knogjärn om jag måste slåss. Och sen har jag köpt mig en cykelhjälm med lås och fyllnadsbetalt försäkringarna. Jo, jo, nu ska man ha ett myggstift som är jävligt bra. Den ska man ha ett riktigt punkskydd mot hårt slag. Men ack och ve, grannen som var hän bredvid, han har inga rullbälten i bilen. Men nu bör man ha alla anordningarna i lag, så får man en stund av trygghetskänsla nog en vacker dag. Ja, nu bör man ta i med hårda handskarna ett slag, så håller vi allt det där ifrån oss. Wum-ba-di-di-dong-day, wa-di-di-dang-do, wing-dong-di-do-di-dong, bi-di-dan-di-dan-dong-di-di-di-dong-day, wa-di-di-dang-do, wing-dong-di-do-di-ding-di-di-do. Yo, yo, la di di dan dong di do wing di di tan to di si di di ding dang do di wing dong di do la di di dan dong di do wing di di tan to di ding di di do. Tack Anneli, jag ska tacka Anneli.
Vi ska ta en låt på samma tema faktiskt. En swamp blues, en träsk blues. De här brukar ju karakteriseras av att det är ett stonkande och stönande och pustande liksom i ett ackord så här. Och så kommer de då ifrån de här träskmarkerna nere vid Mississippi och Louisiana. Men just det här exemplaret, det kommer ifrån Gullnäs utanför Falun. Jo, det fanns ett träsk där också, om än något mera gripbart om man säger så. Jag bodde i en kåk där bredvid, numera riven. Jag fick brev från kommunen, jag hyrde av kommunen. Då stod det så här att det skulle bli rekreationsområde i närmiljön just för mitt hus där. Så mitt hus alltså låg mitt i själva närmiljön. Så nu, då rev de det. Nu har man alltså byggt hus. Man har fyllt på ungefär så här mycket grus ovanpå själva träsket. Va? Och nu står det 14-15 villor och svajar i det här träsket. De kommer att få mört i råttfällorna, men det, ja, det kan de jävla ha. Alltså, för att, ja, men det ska gå så fort idag när man bygger någonting. Jag får något intryck av att det är något tältsemester de håller på med. Jag läste i tidningen den här Vi vill illa. Har ni sett den en gång? Tidningen Vi vill illa. Det var på mitt uppslag där, det var det liksom man får se då en hel familj som just har flyttat in i sånt där snabbhus, va? Alltså instant house som man blandar ut med vatten. Då sitter hela familjen där, va? Och farfar är med och barnbarn och alltihop. Och man så lutar sig liksom familjefar mot kameran och så ser man husbondens röst i form av en pratbubbla så här: vi började bygga i måndags. Alltså jättefånigt leende så här. Jag menar, jag tycker det är så märkligt. Man gör sitt livsinvestering. Man köper en kåk. Det kostar 1,5 miljoner att bygga ett hus idag. Skulle man kunna vänta några dagar extra och få det riktigt gjort i alla fall. Jag vet, min morfar, han var murare. Han brukar säga så här: på min tid, då satt vi en ära i att bygga hus så starkt som möjligt. De skulle hålla hur länge som helst. Nu har de datorer som räknar ut hur svagt man kan bygga en kåk innan man blir ihop. Jag blir förbannad. Vi spelar en blues, gammal. Gör det. Song rose some years ago back in Louisiana. You're not feeling very much about this, gonna sing it for you. Sounds like that. You know, I can look at a small town, I've never been here before. And I felt very thirsty, and I said to myself, maybe I should have something to drink. And maybe I'm a pretty girl. On my left hand was a saloon. Maybe I should get in there. Yes, I do. And there she stands by the bar desk. Long, shining, beautiful hair. And I said to the bartender, man, give me a whiskey. And one with a pretty woman behind. And then I said to the girl, and then I said to the girl with the long, beautiful hair, baby, don't you wanna have some fun? I said, baby, don't you wanna have some fun with me? You know I'm in good faith, and I sure enough want you. Come on.
Well, the pretty woman looked at me. She looked at me with her pretty, pretty eyes. She smiled at me with her pretty, pretty mouth. And then she said, no! Oh, that's it. Tack så mycket. Oj. Jo då. Tack så mycket folk. Jo, nu är det faktiskt snart slut. Vi ska spela en slags slutkläm här och nästa vecka då har vi faktiskt Jerry Williams kommer på besök. Det tycker jag är trevligt. Men vad sa du? Jag hittade ett dragspel på rekvisitan. Det är ett tagspel. Ja, men kommer det från det? Men gud, vad roligt. Ja, då kan jag sångspela. Vi har fått ett dragspel. Kom igen. Nej, men gud, jo. Då kan vi ta den här biten vi tänkte då. Ja. Sören, kom igen. Jo. Sören. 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 Jag visste det. Ja, men då kan vi ta den. Men vilken tonart går den där som du... Den där vi tänkte ta från början. Vi får se det, ja. Men det är faktiskt, ja men sluta. Det är viktigt det här med vilken tonart man ska spela. Ärligt talat, jag var och köpte ett munspel här. Då står det tonarten här, va? N. Och nu talar det om tonarten N någon gång. Men man hör ju ibland grabbarna säga, vi tar en N. Nej, det var inte så roligt kanske, men ändå, vi kan ju... Ska vi ta den där biten i alla fall? Är du med? Det ska bara spela in. Allting är klart att köra, så det är bara att dra på det. Kör då. Hör ni? Vi har spelat på tattarnas tivolifest och på bergsprängarbalet i Bo. Det var ställen där länsman var illa sedd gäst. Ja, det var ställen och där ska ni tro. Att överallt valsade, överallt halsade, överallt slåss de om kvinnfolk och skar när vi spela. För änglar och djävulens barn ska de valsa och halsa i takt. Vi har spelat åt grosshandlar Persson i stan och på Bällsta föreningslokal. Sist på fina hotell för en tia om dagen och åt vilda studenter på val. Och överallt valsade, överallt halsade, överallt slåss de om kvinnfolk och skar när vi spela. För änglar och djävulens barn ska de valsa och halsa i takt. Kanske snusdosan byts mot en ask Läckerol, kanske litrarna mot lemonad. Men ännu kan man höra ett rungande vrål ifrån buskarna runt vår estrad. För överallt valsade, överallt halsade, överallt slåss de om kvinnfolk och skar när vi spela. För änglar och djävulens barn ska de valsa och halsa i takt. Sören Johansson på dragspel. Big hand. En dragspelets häxmästare. Sjung in nu, Sören. Jo då, nu är det i alla fall slutklämmen då. Det var så här, va, att jag åkte i min gamla folkvagnsbuss en gång från Borlänge upp mot Leksand. Och på vänster sida där, eller på höger faktiskt, man kommer söderifrån, då ligger ett café, Rastastuga. Och jag tänkte direkt, jag åkte förbi, jag tänkte, det måste ju vara någon från Jamaica som har slagit sig ner här och öppnat café.
Så jag satt och funderade på det där. Och så lagarna, när vi kom upp i Leksand, då var det liksom en kalypso redan färdig, va. Rastastugan Yeah heter den. Och den tänkte jag vi skulle framföra. Vill du vara med, Anneli? Och ja, hela grejen. Vad bra, vad roligt. Då kör vi. Är ni med? Rastaman Waberations, yes. Positive in the name of Haile Selassie. Ever living, ever shown. This is a song about what happened to me when I went to the country of Sweden. Have you ever been in Borlänge, people? Yes. Have you ever been in Leksand, people? Yes, yes. Have you ever been between those two places, people? Yes. Then probably you've been to this beautiful place called, you know what it's called? It's called the, it's called the, it's called the Rastastugan, yeah. Rastastugan is so sweet and it's so kind to you. When you ask her, can I have a cup of coffee? It's the sweetest Gevalia coffee that you ever been tasting, people, yes. But she said, you can go down to the river. It's the Dala River. You can have a nice swim down there and then you can come back to the, to the, tutti frutti, today, today. Yes, I took a beautiful swim in this river called the Dala River. Yes, it was called the Dala River. It was very cold, the Dala River. And I went back to the lady in the Rastastugan and I said, hey, I would like to have my cup of coffee. She said, oh no, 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 we are going to close the Rastastugan for today, but you can come back tomorrow. I don't want to come back tomorrow, I'm here today and I want my coffee. She said, we are going too close. Don't come too close, we are going too close. Don't touch my clothes. We are going to close the Rastastugan for today. I said, I want my coffee. She said, no. I said, yeah. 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 She said, no. And I said, I want it. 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 If you don't leave, I have to call the police, the lady said. You can call the police, I said. She did it. The policeman came from this beautiful town called Borlänge. And he said, what are we gonna do with this fella? The lady said, you got a tumult, he doesn't want to leave the Rastastugan. The lady said, he wants some coffee. And the policeman looked at the little lady and he said, well, I would like to have a cup of coffee myself. And then we both said together, me and the policeman from this beautiful town called Borlänge, that we want it. Yes.
we want it, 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 we want to be in this place. Don't leave, I have to call the police, the lady said. Well, I am the fucking police, the policeman said. She said, I call another one. She called another policeman from this beautiful town called Sata. And another police from Augusta, and another. And another police, and another police, and another. And another police, and another police, and another police, and a policeman from Minneapolis, and another police, and another. And a dog named Boo saying, how do you do? And another police, and another, and another. And another, and another. Please, can I have another police, and another police, and another. And 2 days later, people, 2 days later, there were 2,554 policemen there. And everybody was singing, we want it, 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 we want it. Tack ska ni ha allihopa. Vi ses i nästa.